Fel roderspel. Förutspel blir det. Och då spelade han på det, har jag hört mer och bra. Ja, i alla fall hans far, han skulle köpa den här fiolen. Fiolen, fiolen. Han börjar högt här, fiolen. Så går han ner, så nästan som en skiva, fiolen. Den här personen jag lyssnar på och försöker lära mig att prata som, han hette Ivar Andersson. Och han kom härifrån. Kyrkult Ulvaboda, en liten bit härifrån. Jag sitter i Spinkamåla och han kom från Ulvaboda. Och han var fantastisk för att han hade jättemycket historia att berätta om den här platsen. Om Blekinge och om hur det var här förr i tiden. Och han var kändis, spelade i tv många gånger och folk kände till honom i hela Sverige. Och så spelade han också på ett instrument, ett sånt här. Ett durspel. Och det slog igenom med buller och brak. Det var det nyaste, det hippaste, det modernaste man kunde tänka sig. Och alla ungdomarna, de älskade det. Men de äldre tyckte att det var levande. Stäng av det, sluta med det. Det förstörde den gamla musiken. Men ungdomarna älskade det. Nu kom en vals efter Ivars far. Träskovalsen. Just nu, han är i Malmö, jag ska ringa honom. Jag tänkte det, att han skulle kunna vara med och åka runt på skolorna och spela. Han är jättebra på att spela sån här storbas, basfiol, kontrabas. Han har en grej som ni säkert kommer märka. Han älskar att joddla och han försöker få in joddling nästan hela tiden. Men det brukar gå att styra av. Vi ska se här. Då ska vi trycka där och se om detta funkar nu. Jag ringer honom. Det var så. Per. Hej. Är läget? Är det bra? Tjena då. Ja, det är bra. Är du väl? Jo, det är fint. Du, jag har en idé. Du vet Ivar Andersson i Ulvaboda. Känner till honom? Ja, visst. Jag tänkte att vi skulle, om du och jag åker runt på skolorna och berättar om hur det var. Jag tänkte att vi ska lära oss hans historier. Och sen berätta dem på skolorna och berätta om hur det var när durspelet kom till Sverige och hela den revolutionen. Känner du till någon av hans låtar? Har du någon? Men Per. Alltså han var ingen joddlare, han spelade ju durspel, inte durspel och så berättade han historien. Han spelade munspel också. Du tänker nog på någon annan. Men du, jag kollar in några låtar. Kan inte du skicka några låtar till mig? Jo. Så kollar jag in dem och kan jag skicka ett klipp? Ja. Det är jättebra, så klipper jag kan klippa ihop det sen så kan vi ha det till utbudsdagen i Blekinge. Okej, jättebra. Perfekt. Säg så, ha det bra, hej. Hej. Ja, nu kom ett klipp här från när jag var i Ulvaboda och besökte Ivars torp. Jag satt och spelade på hans trappa, det var helt fantastiskt. Håll till god. Ja, visst.
Och nu kommer klippet med min bror Per Knagg. Håll till godo. Oj, det här blir helt fel. Vänta lite, jag ska se om han har skickat något annat. Där. Gott folk, jag ger er Per Knagg. Nej, oj. Jag ber om ursäkt för det här med jodlandet. Jag lovar att jag ska göra allt jag kan för att hålla nere på jodlandet när vi kommer ut i skolorna. Okej, hej då!